Ny säsong, SHL väntar även om det var nära i våras. Hur har tiden varit i sommar efter Brynäs-serien? Nej, men den har varit bra tycker jag. Vi har gjort en liten ombyggnation såklart som alla har märkt. Och utöver det så har det varit en väldigt bra sommar. Tycker vi har tränat på en bra nivå. Albin har skött sommarträningen väldigt bra och killarna som har kommit här nya har fogat sig fint i gruppen. Så att, det är ruggigt kul att ha kört igång igen. En sommar går fort. Det märker man inte minst med den sommaren. Så att, tiden går fort så det är att ta tillvara på varje dag som man har. Så att, nej, men vi är nöjda och glada med sommaren som varit. Tiden springer förstås även en väg över för er som ska träna laget på is. Det är planering och allting. Men vad menar man egentligen när man pratar om att vi har så mycket att planera? Nej, men dels så tittar man ju på nya spelare. Det har ju varit en del under sommaren såklart. Sen är det en del i att utvärdera säsongen som varit. Vi dokumenterar väldigt mycket. Vi dokumenterar träningar, individuella samtal och går igenom och tittar vad det vi kunde gjort annorlunda på vissa ställen. Och vad fick vi för indikationer egentligen där vi hade kanske kunnat agera på ett annat sätt? Och utifrån dem egentligen titta på säsongens planering. Allt från hur ska vi lägga träningsmatcher, hur ska augusti se ut, vad ska vi träna på, när ska vi träna på, hur lägger vi upp vissa saker. Hur jobbar vi med laget mentalt? Hur bygger vi en grupp tillsammans? Och sådana saker som man kanske inte tänker på så mycket utifrån utan som kanske sker mer bakom lyckta dörrar. När man pratar om det här med mental träning så har det ju blivit väldigt modernt. Ska jag kanske inte svänga mig med, men det har blivit mer och mer de senaste åren. Och ni gjorde en förändring på just den biten förra säsongen. Hur jobbar ni med det nu då? Nej, men vi har ju olika hjälpmedel egentligen som killarna kan ta hjälp av. Vi har Pontus som jobbar mycket med time and space, jobbar individuellt med att skapa tid och utrymme på isen. Hur gör man? Hur ska man tänka? Vilka verktyg kan man använda? Vi har Linus som jobbar mycket med statistik, egentligen rent siffermässigt. Sen har vi Hadlöf som jobbar mycket med spelet också, rent analytiskt. Där har vi vissa verktyg man kan använda sig av. Sen har vi ett stort performance team, allt från Albin till Fys till Freddy som är ansvarig, Jonte som är osteopat. Så vi har ett stort nät runt omkring hela den här med spelarbiten som är ruggigt, ruggigt bra, som du som spelare kan använda dig av och ta del av. Det du känner att du behöver och det som hjälper dig. Är det det som har utvecklats mest de senaste åren jämfört med när du slutade till exempel? Ja, det skulle jag nog säga. En lavinartad utveckling. När jag spelade för 100 år sedan då fick man sköta allt med rehab och sånt själv om man blev skadad. Nu är det ett helhetspaket som är ruggigt proffsigt och egentligen på den nivån det ska vara på när man är på högsta nivån i Sverige. Så jag tycker det är helt rätt att killarna har de förutsättningarna. Det låter väldigt fancy när man säger performance team. Ja, vi kan ju säga något annat. Men mer sjukvårdsgänget kan man säga om det låter lite mer försvenskat. Om vi då blickar tillbaka till förra säsongen, för det blir ändå oundvikligt. Vad tror du att du själv kan dra för lärdomar i ditt eget arbete som du tycker du kan göra bättre denna säsongen? Ja, men jag skulle säga att jag lärde mig väldigt mycket av den säsongen, framförallt av mig själv. Hur man reagerar i olika situationer. Och jag tycker jag blev bättre och bättre ju längre säsongen gick också. Just det här med lugnet och tro på det vi gör ännu mer. Jag tycker jag fick ett bra stöd från klubben. Både Björn och Patrik gick ut tidigt och stöttade och sa att det här är det som gäller. Vi kommer köra på det här. Och det var en trygghetskänsla för mig också som ledare att känna att jag har ändå klubben i ryggen. För jag kan förstå oundvikligt att det diskuteras byta tränare eller inte. Jag tycker det är ganska sunt att man gör det när vi befann oss i den situationen vi gjorde. Och det hade nog alla gjort. Men jag tror att jag lärde mig sjukt mycket om mig själv framförallt. Att kunna hantera stressen och hantera den pressen som ändå fanns där. Var det stor press då? Ja, alltså allting kan man ju sätta i perspektiv såklart. Mm. Det tror jag. När man mitt uppe i någonting så är det oftast din hela värld. Du upplever det kanske större än vad det egentligen är. Sen är det en yrkesstolthet att alltid prestera, att alltid vinna. Och någonstans i ett kval finns det ju alltid mer att förlora än att vinna. Någonstans. För att det kommer alltid vara mer fokus på de som förlorar än de som vinner. Så att absolut, visst var det press. Men i förhållande till vad då? Jag vet inte. Det går alltid att sätta saker i perspektiv som sagt.
Men om vi tittar på säsongen som helhet, kände du en stor press? Det var din första hela säsong som huvudtränare på den här nivån. Ja, men precis. Och det är klart att jag la stor skuld, om man kan säga så, på mig själv. Att vi inte var bättre än vi var. Definitivt. Där kan jag känna också att det kanske inte är rätt väg heller att gå och lägga den all vikt på sina axlar, även om jag var ansvarig och är ansvarig och med all rätt ska ha den pressen på mig. Så absolut. Märktes det i din omgivning, på spelarna, på din familj och så vidare, tror du? Det tror jag. Mm. Det tror jag att de gjorde, definitivt. Och det tror jag är någonting man får lära sig av. Det... Man behöver kanske gå igenom allting någon gång innan man liksom blir härdad från det, eller? Ja, men jag tror nog att just träna, nu har jag för lite erfarenhet egentligen för att uttala mig alldeles för mycket, men jag tror nog att de flesta tränare har varit med om upp- och nedgångar i olika former. Och jag tror att det krävs också att du som spelare egentligen, du möter motgångar. Du gäller att ta dig igenom det och lära något av det och kunna bli bättre på det sättet. För 2 år sedan så var du faktiskt överhuvudtaget inte ens inne i staben, utan du kom in i december 2021. Det har gått väldigt fort för dig. Var det 2021? Jag har ingen mer. Kanske det var. Ja, det är mycket möjligt. Eller det kan till och med vara 3 år sedan, men det var i alla fall inte länge sedan. Nej, det var absolut inte. Hade du den bilden av att du skulle stå här idag? Nej, det hade jag inte. Jag fick faktiskt en fråga nu på lunchen vad jag hade för målsättning. Alltså, det är svårt att svara på. Jag har egentligen aldrig haft en målsättning som ledare. Mest för att jag tycker det är riktigt kul att hålla på med. Jag trodde absolut inte jag skulle vara huvudtränare i Malmö Redhawks 2023. Och det har gått fort, som du säger. Men jag tycker det är sjukt kul. Och jag känner att jag har mycket att ge och mycket att bidra med. Så den energin är jättehög. Så att, ruggigt rolig säsong. Jag ser fram emot. Du får jobba med samma folk runt dig i ledarstaben, med Kärnqvist och Limmatainen och Nilsdorp. Ni lär ju känna varandra på ett annat sätt också, rimligen. Ja, men definitivt. Där tycker jag också man känner en skillnad. Läsa av varandra på ett annat sätt, känna av varandra. Jag kan också vara tryggare i min roll som huvudtränare, att kunna släppa saker och ting till de andra ledarna och få en helt annan gemenskap och en samhörighet tillsammans. Så att, absolut. Det kan ju bli lätt att man ältar lite för mycket också. Blir det så? Känner ni också det, att vi ska lämna det som var bakom oss, eller vad handlar det om mest? Men, det är väl klart, vi är uppstarten av en ny säsong och det är lättast det är ju att referera till det som har varit. Det är svårt att referera till det som kommer egentligen, för vi vet ju inte så himla mycket om vad som kommer, utan vi vet vad som har varit. Och där tror jag nog vi blivit ruggigt ödmjuka och insett att det som har varit resultatmässigt har inte varit bra nog. Och där måste vi komma upp och justera vissa saker i spelet, kanske justera vissa saker i hur vi tränar, hur vi förbereder oss, för att bli ännu bättre. Lärdomen är ju också att ni har inlett säsongerna väldigt, väldigt bra de senaste 2 säsongerna, men sedan har det ju, ja, det har ju fallerat i stort sett från oktober fram till januari innan ni har rest er igen. Det är ju egentligen ganska tydligt att en hockeysäsong verkligen avgörs när det är mörka november. Ja, det kanske den gör. Jag vet inte. Det där är så svårt. Det handlar om att ta poäng över 52 omgångar. Sen när man tar dem tror jag ju spelar egentligen mindre roll. Men du har ju helt rätt i det du säger. Att vi har ju någonstans i början av oktober har det kommit en dipp för oss. Som är alldeles för kostsam. Poängen i sig är ju sin sak. Men jag tror det handlar mycket om självförtroende, energi. Få ihop en grupp under den tiden som kostar ännu mer än de poängen du förlorar, och därav tror jag att det kan ta längre tid att studsa tillbaka. Tror du den där 7-0-smällen mot Timrå var en mental smäll som var svår att hämta sig från? Ja, det kanske det var, jag vet inte. Den var ju ändå där i den skarven från att det gick väldigt bra till att det började gå mindre bra. Ja, och det är så hypotetiskt och det är så svårt att och säga exakt. Jag kan inte komma ihåg de matcherna runt omkring den. Vi hade några fler matcher, vet jag, där vi Timrå hemma, det stod 2-2, de är månader, 2,5 minuter kvar. Vi hade Linköping hemma också som jag tror vi ledde och så vände de i slutet och vann. Just de matcherna tror jag är mer kostsamma än just den 7-0-matchen, för den kunde vi konstatera. Vi släppte 3 eller 4 i powerplay, tror jag, det är boxplay. Och den tror jag är lättare att bara att ta bort. Utan det är nog de här kostsamma förlusterna där man står och väger.
vi leder och ändå inte kan knyta upp säcken. De tror jag kostar mer än själva 7-0-förlusten. Hur har Björn Nylander varit att jobba med under ett och ett halvt år? Typ? Ja, men bra. Björn är driven och han är strukturerad och han är seriös och han är noggrann. Och han vill gärna ha med alla på båten. Han vill jobba som ett team och han har varit grym. Och du har ju förstås varit involverad i alla värvningar också. Du var inne på det lite tidigare, att det är den typen av planering man gör. Hur går det till när en spelare värvas då? Nej, men Björn är väl egentligen den som, han är väl fisken i, vad säger man, spindeln i nätet. Och styr och delegerar egentligen vad vi ska göra och vad vi kan kolla på. Och vi har en diskussion hela tiden, en dialog. Så han pratar med agenter, pratar oftast, tar första kontakter med spelare. Ska jag sen prata med spelaren så säger han oftast åt mig att ta den kontakten och prata med spelaren. Och sen så har man den dialogen den vägen. Vad har det varit när du pratar med en spelare som inte riktigt är klar, kanske som ni diskuterar lite med? Vad tar du upp då? Är det spelmässiga grejer? Ja, men jag tar oftast upp hur vi ser på spelaren. Vilken roll vi tänker oss att använda honom i. Och lite så. Så att de också har en bild av vad tränaren tycker. Jag tror det är viktigt som spelare att ha helhetsperspektivet, både tränare och sportchef. Tror du att spelare som typ Galvas och Badinka är lite tryggare att komma hit för att du finns och kan prata deras hemspråk? Det tror jag inte. Det hade varit lyxigt om det var så, men det tror jag inte. Jag tror att de är så pass duktiga på engelska också, så att jag tror inte ens Badinka visste att jag kunde prata hans språk. Så att tills jag började prata med honom såg han väldigt förvånad ut, så att nej, men det tror jag faktiskt inte. Det kanske är mer tryggt att de har varandra i sådana fall. Det skulle nog säga en större trygghet än att de har mig. Ja, Badinka har väl sin bror också här till och med i J20-laget. Ja, de är ju, det blir en dubbellösning där så att precis. Säga. Berätta också lite grann om Linus Leise som har kommit in och kompletterar Andreas Hadlöf. Vad är det konkret han gör? Men vi har ett program som heter Sportlogic som har orimligt mycket, många siffror. Jag kan inte ens nämna all statistik och data som egentligen mäts per varje match. Och han går igenom dem egentligen och försöker tyda dem och försöker få en analys då på vad i spelet är det som funkar utifrån de här siffrorna och vad är det vi behöver förbättra. Då i kombination med andra lag och hur det ser ut för dem och så vidare. Så att det är ett jättebra hjälpmedel för oss. Både kunna betygsätta och ranka och egentligen klassificera spelare, vilken roll de passar bäst i utifrån vad de skapar och vilka möjligheter de har att spela ihop också. Så att han har ett mer matematiskt sätt att se på hockeyn än just med själva det visuella, med vad som händer på isen. Det låter, kan man säga så? Ja, det kan man väl säga. Det låter väldigt invecklat. Det är tur att det finns någon som behärskar det. Ja, men lite så, för att det är ganska många siffror. Det är väldigt många siffror. Och sen gäller det också att titta på rätt siffror, för att det finns siffror som är inte relevanta alls och så finns det de som är relevanta, så att det gäller att titta på rätt siffror. Om vi tittar då på truppen, när man sätter strukturen på truppen, alltså Björn Liljander har pratat väldigt mycket om tydliga roller, att varje spelare vet vad som väntas. Då har ni väl vävt in den här typen av siffror också i det? Ja, men det har vi. Vävt in och tittat på vilka som kan passa bra ihop. Vilka är det som driver spel, vilka är det som är puckbärande, vilka är det som rör sig i ytorna där man kan göra mål, så att försöka hitta de kombinationerna. Vi går raskt på truppen som du förfogar över. Om vi börjar med numerären så är det 2 målvakter och 7 backar plus Badinka, Noah Schalin, och sen så har du ju 13 forwards att tillgå. Det är ju inte mycket utrymme för att det blir någon som blir skadad, sjuk, avstängd och så vidare under säsongen. Nej, men så är det. Tittar man egentligen på spelschemat, nu vet jag att det justeras lite här i efterhand med diverse förbehåll på CHL och allt vad det kan vara. Men i regel så är det 2 matcher i veckan fram till jul. Jag tror vi bara spelar vecka 37, va? Och sen fram till vecka 52 så kan det vara 3 veckor där du har 3 matchers vecka. Och däremellan någonstans ett landslagsuppehåll också. Så i regel 2 matcher i veckan, det är ganska skonsamt för spelarna. Om jag tar en lite mindre trupp så kan vi tillgodose alla speltid, vi kan få en bra konkurrensnivå i laget, vi kan bygga en trygghet och vi kan bygga en stark grupp. Det är väl egentligen så vi har resonerat till en början. Och sen ta in folk som har tydliga roller då, som du är inne på, så att de inte konkurrerar för, konkurrensen får inte bli för stor, utan det blir en bra miljö att vara i. Ja, det är ju en balansgång det där med att det måste vara en konkurrens för att de ska lyfta sig ytterligare en nivå samtidigt som de
du vill inte ha en första kedjespelare i en fjärde kedja. Nej, men precis, och konkurrensen kommer vara under matcherna. Är det någon som är lite hetare än den andra så får han spela lite mer. Och vice versa egentligen. Så att det kommer finnas en naturlig konkurrens under matcherna också. För vi kommer gå och vinna, försöka vinna varje match såklart. Så att det kommer finnas en naturlig konkurrens redan där. Mönstret under de första träningsmatcherna har varit att du har bytt om 7 backar men bara 12 forwards, då inte bryta om och ha med en 13:e forward med. Hur kommer det sig? Jag tycker att 13 forwards är egentligen lite onödigt att ha med sig, framförallt på en träningsmatch. Jag kommer inte spela 13 forwards, utan 12 forwards, då vet jag ens när nummer 13 är den hemma och tränar lite extra, så får den en bra belastning den dagen. Spelar match är ganska högbelastande. Och sitter du då som 13:e så tappar du en egentligen högbelastande dag. Dagen efter, som idag, mellan matcherna, så tränar vi ganska lågbelastande. Inte lika högintensivt som vi kanske brukar göra, utan mer lågbelastande för att kunna komma upp imorgon igen på torsdag och sen kunna köra tuff träning på fredag igen för sen ha en ledig helg. Och någonstans där med en 13:e får då, som igår tisdag, så tappar den en belastande dag. Och jag tror det är inte värt i det långa loppet, utan då är det bättre att han är hemma och tränar och redo att spela på torsdag. Du är inte inne på att göra liknande sak på backsidan, spela på 6 backar, för frågar man i stort sett alla backar så säger de, jag vill spela på 6, och det är till och med någon jag har pratat med som säger, blir vi av med en på vägen spelar jag nästan hellre på 5. Ja, jag håller med. Men i det fallet vill jag spela in Badinka. Jag tycker han har sett väldigt fin ut, och som du själv var inne på, vi har 7 ordinarie backar från grunden, och jag vill kunna matcha in honom här nu från start för att klä upp honom med lite erfarenhet, lite matcher. För vi vet hur det kommer bli, som du var inne på själv. Det är en lång säsong, mycket kan hända. Och jag vill ha han som en reserv som jag vet att han kan spela. Vi går in på truppen också då. Du får foga över 2 målvakter, vi tar dem i ordning här nu. Daniel Marmelind har ju inte spelat mer än en match här nu under försäsongen. Innan dess så hade han inte spelat sedan den 28/12. Det är långt uppehåll för honom. Hur hanterar vi den här situationen? Nej, men först och främst kul att Danne är tillbaka. Jäkligt kul att se. Han ser laddad och tänd ut, och det lyser om honom igen. Det är ruggigt kul att se. Sen är det en lång väg tillbaka såklart. Han har, som är inne på, 8 månader. Ja. Det är långt att vara borta från hockeyn. Så för han handlar det bara med om att få en bra daglig rutin. Få kroppen att funka igen. Komma in i grejerna, få in tajmingen. För det är oftast hur mycket matchspel som du får den här tajmingen. Så vi börjar där. Skönt att han fick en match igår. Kommer få en match snart här igen i Norge. Det är start. Mm. När det gäller Marmelind, hans spel, han har ju extremt höga toppar. Men också lite djupa dalar. Är det det ni jobbar på, att höja lägstanivån på honom? Men jag vet att Stoffe och Danne pratar mycket om jämnheten i spelet. Sen ska jag inte gå in för mycket på målvaktstermer för att jag inte kunde i ämnet. Men jämnheten i spelet blir en nyckel för honom, helt klart. Och det är han medveten om själv också. Är du en sån tränare som säger att målvakterna ska stoppa puckarna och målvaktstränaren får sköta resten? Ja, men är det inte så enkelt? Om han tar pucken är alla glada. Jag är också väldigt glad om han tar pucken. Så är det. En som tog väldigt mycket puckar från januari och framåt var ju Adam Werner. Då han var 3:e bäst i hela SHL från att Marmelind skadade sig. Från att han var typ 3:e sämst i SHL innan Marmelind skadade sig. Om du tittar på statistiken, det var ett anmärkningsvärt lyft han gjorde. Ja, men Adam hade en brokig säsong också året innan han kom till oss. Han hade varit i AHL och kanske inte fått spela så himla mycket. Och vi visste om det när vi tog in Adam. Vi visste också om att det finns en skyhög potential i han. Och Stoffe har gjort ett kanonjobb med Adam. De har jobbat tajt ihop, och Adam också verkligen underkastat sig, gjort ett jäkla bra jobb både på isen och även utanför isen. Det ser vi på hans fystester som går uppåt. Någonstans så visste vi, Stoffe sa till mig efter jul, Då kommer Adam komma mer och mer. Han kommer få lite startsträcka, men det kommer bli bra till slut. Och det visar sig vara väldigt rätt. Jag tycker han går in med en helt annan pondus, helt annat självförtroende i år. Man ser på honom att han mår bra. Man ser på honom att han har en naturlig trygghet i sig nu. Och ruggigt, ruggigt kul att se. Utifrån är det lätt att uppfatta det som att Adam är din etta i dagsläget. Med tanke på historiken som har varit med Marmelind. Det kommer väl du aldrig erkänna som tränare, utan alla målvakter tävlar på exakt lika villkor. Nej, men förutsättningarna har ju varit så att Adam slutade ju som etta när säsongen
tog slut förra året och var en stark bidragande orsak till att vi klarade kontraktet. Och Danne var ju skadad under en längre period. Så det är väl klart att de inte startar på samma ruta egentligen med tanke på förutsättningarna. Men sen är det fortfarande en konkurrens om speltid och jag kommer inte lova någonting egentligen. Utan de kommer få stå varannan match fram till sista matchen mot HV. Det är planen med målvakterna och sen så får vi ta det därifrån. Då gör jag min tolkning att den som står mot HV står på premiären. Det vet vi inte. Men det är så planen har varit i alla fall, att de ska få stå varannan match fram till HV-matchen. Vi går på backsidan då. Vi kan börja med de befintliga backarna. Mattias Lassen är kvar i laget. Vad vill du säga av Lassen då? Jag tycker att Lassen, när han väl är när han spelar på sin nivå, är en stabil back. Bra defensiv, flyttar pucken på ett bra sätt. Och det är väl det jag förväntar mig av honom i år. Det här tycker jag att han varit tidigare i år. Kanske inte lika mycket förra året. Men jag vill se det mer från han i år. Hur ska man komma till bukt med att han inte spelar hela säsongen? Och blir det en del för ditt performance-team att ta i? Jag tycker han har haft ganska mycket otur också egentligen. Han hade något, nu ska jag kanske inte gå in på exakta grejer, men han har haft otur med sina skador. Det har inte varit såna här klassiska grejer, utan det har varit ganska många konstiga grejer som han egentligen inte kan göra så mycket åt. Så att jag hoppas att han får vara hel och frisk i år. Det vi behöver det. Marcus Lauritsen är också kvar i truppen. En Lauritsen fick du behålla i alla fall. Jag är grymt nöjd att vi har Mackan och jag tycker han... Jag ser på honom, han mår bra. Han känns som att han blir lite äldre, blir lite klokare. Han har en stor erfarenhet från att vara på den här nivån. Och jag vet inte hur många VM han har gjort för Danmark. Både han och Lassen har väl gjort många. Fantastiskt många och ruggigt viktig för oss. Viktig som ledare i gruppen med sättet att vara. Jag tycker att han har börjat säsongen på ett bra sätt. Han har sett bra ut på träningarna och även på matcherna. Ser du Marcus Lauritsen som en av dina powerplay-backar? Han har powerplay-kvaliteter, men just nu så ingår han inte i powerplay-tanken. Vi fortsätter vidare med en av de befintliga, så tar vi Adam Ullas Mattsson som faktiskt inte har spelat här nu de här första matcherna. Hur är läget med honom? Han spelar imorgon på torsdag, så att det ska inte vara några konstigheter, utan han är inne i rullen igen och ska spela. Adam Ullas Mattsson var er bästa back i kvalet överlägset, och kanske över de senaste säsongerna har han varit er jämnaste och bästa back. Du förväntar väl dig egentligen samma sak av honom nu? Ja, jag förväntar mig att han ska vara en toppback i ligan egentligen, för jag tycker att han har den potentialen. Men jag håller med dig i din analys att han har varit kanske vår bästa back sista åren, och han har en hög potential, så att jag förväntar mig att han ska vara på den nivån. Finns det ytterligare mer att klämma ur honom? Det tror jag. Det tror jag definitivt, att kunna hitta den jämnheten i spelet, en hög nivå, för han har en hög nivå när han är bra. Och jag vill se han lite oftare på den höga nivån. Joakim Ryan har också en hög nivå, men det dippar väl lite jämfört med år ett i den här klubben. Vad tänker du kring honom? Jag tycker både Ryan och Ollas svalde mycket tid förra året. Jag förväntar mig någon liknande i år egentligen från Ryan också. Han gjorde ett mål förra året, det är underkant med tanke på istiden han fick. Så att lite mer produktion från hans sida tycker jag. Han gjorde ju 31 poäng tror jag säsongen igen, så det blev ju en halvering av det. Han är ju given som en av era powerplaybackar, utgår ifrån, eller? Han har väldigt hög powerplay-egenskap i sitt sätt att spela med pucken, flyttar den på ett bra sätt. Han är väldigt solid tycker jag på blå linjen, så han är definitivt ett alternativ i dagsläget. Och så fick han ett A på bröstet också. Han är ju, även om han är född 93, det kan verka helt sjukt att säga, men han är ju en av era äldre spelare. Ja, precis. Vi har väl seriens yngsta trupp, tror jag. Men Ryan är en kille som är eftertänksam. Han är analytisk. Han är väldigt, väldigt klok. Så att när han väl säger någonting så är det genomtänkt. Och jag tycker han kan bidra med just det i vårt unga lag. Och sen framförallt med sin erfarenhet som spelare också. Så att det finns många plus där. Det man kan få intrycket av med Ryan är ju att det kan bli lite väl nonchalant ute på isen också, att det känns inte som han tar i emellanåt. Är det bara en synvilla eller vad tänker du? Nej, det är bara en synvilla skulle jag säga. Han är motsatsen till nonchalant tycker jag. Han är seriös och noggrann och han är längst kvar i omklädningsrummet varje dag egentligen. Tränar extra, sköter sig, gör allt för att vara så maximerat förberedd som möjligt.
Där är ju en annan back i truppen som också är amerikan slash europé, Teemu Kivihalme. Han är väl mer amerikan än finländare, va? Ja, han kan inte ens finska, så att man kan säga att han är amerikan. Ja. Vad säger du om Teemu Kivihalme? Vad förväntar du av honom? Nej, men grymt skridskåkare. Lite lik Mackan Lauritsen egentligen i sättet att spela. Bra skridskåkare, bra med pucken. Kan spela åt båda hållen egentligen, både boxplay och powerplay. Bra i båda ändarna av spelet, så att det är lite likt Mackan Lauritsen. Fast det är väl i stora drag inte powerplay han är hittagen för, va? Inte i grunden, men det finns en powerplay. Även Mackan Lauritsen kan ju spela powerplay. Även ni har lite också alternativ där. Ja, alltså. Men precis. Definitivt. Sen har du Jakob Galvas som har spelat powerplay här. Och det borde väl rimligtvis vara en av dina toppbackar om allting landar rätt. Ja, men det är förväntningen att han ska ha de egenskaperna han egentligen har visat här nu när han har varit i USA och spelat 2 år. Och vi vet vad han kan, att det finns en hög potential igen. Han är ju också född väldigt, alltså han är ju i en bra ålder, född 99, alltså han har fyllt 24 år, så att det är ju den åldern på väldigt många av era spelare. Ja, men det är en rolig ålder. De vill mycket, de vill framåt, de vill tillbaka till NHL, många av dem. Och ha den drivkraften, det ser man på träningen också. Det sprudlar av energi och entusiasm, så att stort plus där. Att Galvas var den typen av spelare som kommer hit från Tjeckien mitt under sommaren för sommarträna. Det är inte vanligt att importerna gör det. Ja, det är högst ovanligt skulle jag nog påstå. Så det ändå visar lite karaktärsmässigt också vad han vill och att han menar allvar med att komma hit och verkligen prestera. Och skrev ju också 2 år, så att han verkar ju onekligen vilja någonting. Johan Ivarsson har ju kommit tillbaka också. Hade du Ivarsson någonting i J20 innan han kom upp till A-laget, eller? Nej, han var i skarven där. Jag var på J18 och 95 när jag var äldst på J20. Så han var uppe på A-laget då. Mm. Vad tänker du om Johan Ivarsson? Intrycket personlighetsmässigt är ju, det här är ju en pojke som blivit en man. Ja, men det är ju karaktär rakt igenom, tycker jag. Det är en kille man gärna har i sitt lag och en spelare som han vet vad som förväntas av honom. Han har själv en bra självbild, tycker jag. Han vet vad han är för spelare. Och han är en sån som sätter laget i första rummet. Precis en sån vi behöver. En sån som kommer bidra till att vår grupp blir ännu bättre. Du sa bra självinsikt och vet vad som förväntas av honom. Det syntes väldigt tydligt på honom igår när han gjorde bort sig på ett av målen. Att det här var inte bra. Han blev ruskigt förbannad på sig själv. Ja, men han är bra så. Han är självkritisk och han har en bra bild över vad som händer. Varken för mycket eller för lite, utan en bra nivå. Och sen har ni ju Noah Schalin som är någon form av hybridvariant mellan J20 och A-laget. Vad har du för förväntningar på Noah Schalin? Ja, men egentligen inte så mycket just nu, utan mer att han ska växa in i det och lära sig spela A-lagshockey. Det är hans nästa steg. Och han var med lite förra året och gjorde det väldigt bra, så att jag förväntar mig att han tar ytterligare steg i år. Där har man ju pratat lite grann med sportchefen också, som då indikerar på att det nog blir tal om en utlåning också för honom. Och det kan väl vara rätt vettigt på en sån kille. Ja, men jag tror nog just att A-lagserfarenheten blir så himla viktig för honom. Så vi får väl se hur det utvecklar sig. Och så går vi upp på forwardsidan också. Vi börjar med de befintliga. Kristoffer Forsberg, där har vi den mest befintliga av alla spelare. Han har spelat alla matcher så länge du har varit coach. Mm. Ja, men grym. Assisterande kapten, bra karaktär, vi vet vad vi får. Foppa, lik Ivarsson egentligen, en bra självbild, han vet vad han är för spelare. Fogar sig bra och gör allt för laget, så att, en drömspelare på det sättet. Han gjorde faktiskt poängrekord individuellt förra säsongen. 13, eller? Ja, jag vet inte exakt vad han hade, nu har jag inte det framför mig. Men nej, det blev någon poäng mer och något mål mer. Jag tror att han mer hade 13 poäng då. Ja, och gjort 12 innan. Vi gissade ju poäng förra året, kommer jag. Ja, gjorde vi det? Ja, det gjorde vi. Jag hade rätt på alla, tror jag. Ja, såklart att du hade. Ja. Men Forsberg, där förväntar du dig exakt samma sak egentligen? Ja. Bra tekare i egen zon. Kan lyfta egentligen spelet från egen zon till offensiv zon. Döda boxplay. De är egentligen de viktiga ingredienserna när han sätter spela. Bra försvarsspel. Och kunna bidra med fart och energi. Hur viktigt det är att ha sådana kärnspelare? Jätteviktigt. Mm. Det är viktigt som egentligen allt annat, men han bidrar med en trygghet och en ryggrad i gruppen. Så
Fredrik Händemark får man ju också anse är en riktig kärnspelare för er. Min känsla när jag säger att han vill ta för sig lite mer, han vill synas lite mer ute på isen de här matcherna man har sett, träningsmatcherna, att han vill någonstans studsa tillbaka på 19-20 nivån. Ja, men definitivt. Jag tycker, jag har inte sett han så här bra sen jag har hoppat upp här. Det ska jag nog säga. Jag tycker han ser pigg ut. Han ser stark ut. Han ser ut att orka mycket. Och det lyser om honom också. Han vill vara här. Han bidrar med positiv energi egentligen vart han än, vilket rum han än stiger in i. Och på isen har han varit riktigt bra. Så att jag förväntar mig att han kommer hålla den nivån i år. Tror att det blir stökigt även för honom när han blir utsett till kapten mitt under säsongen? Det blir lite spretigt för honom också. Ja, men det är väl klart att det blir. Och det blir ingen optimal situation för honom heller att kliva in där och veta egentligen under vilka premisser man kliver in i. Så att, men jag tycker han gjorde det riktigt bra. Han var stark i den rollen och vi lyckades faktiskt vinna lite fler matcher i slutet. Sen om det var på grund av det låter jag vara osagt. För det var det säkert inte. Men han gjorde en väldigt bra roll i att vara kapten. Så ni är bekväma med det beslutet ni tog förra säsongen, att ni gjorde det bytet då? Ja, men det är en hypotetisk fråga om vi skulle gjort det eller inte gjort det, vad hade hänt? Och vi vet inte. Det vi vet var att vi klarade av kontraktet som ändå blev målsättningen till slut när vi insåg vilken situation vi var i. Så att, ja, det kan du diskutera om. Du flyttade hit 2011 tror jag det var. Ja. Märker du på din egen dialekt att du har lite skånsk touch eller? Ibland när jag pratar med mina Stockholmsvänner så kan de säga att jag pratar lite eller skånska. Jag vet inte, gör det? Nej, du pratar inte skånska, men det är lite touch i det emellan. Ja, vilka ord då? Ja, det vet jag inte. Jag får ju säga till. Ja, det får du ju faktiskt göra. Ja. Du måste säga till mig, men du kommer ju tänka på det också. Ja, exakt. Så nu kommer du inte göra det. Nu har vi suttit och gjort det lite grann här. Ja, okej. Okay. Johan Olofsson då, har också kärnspelare. Ja, det är det. Det är en riktig kärnspelare. Jag tycker han går in i samma egentligen, samma rubrik som både Hände och Foppa. Trygg. Du vet vad du får. Ganska tydlig roll. Men vet man vad man får, för nu är han lite uppflyttad i laget också jämfört med tidigare? Ja, men du vet vad du får i form av att han kommer jobba hårt varje dag. Han kommer följa systemet. Han kommer vara en bra spelare på isen och utanför isen. Han kommer bidra med att gruppen utvecklar sig framåt och att vi rör oss framåt hela tiden med gruppen. Hur ska du få honom att bli mer in på mål och inte så mycket utsida? Ja, men det är någonting vi jobbar på. Vi pratar om, vi tittar video på det också. Så att, jag tycker han hade en bra aktion igår. Om du kommer ihåg den. Nära på att göra mål, ta sig på insida, slår sina spelare egentligen med sin skridskoåkning. Mm. Så det vapnet tycker jag han kan använda mer i just det offensiva spelet. För i grunden så har han ju ett målskytte i sig att kunna göra en 10-12 mål, tror jag i alla fall. Ja, det tror jag också. Så att vi ska få ut det också. Sen har du Carl Persson, där har du också en kille som borde veta hur man gör mål, men inte gör det, tycker nog många. Han gjorde ändå 13 förra året, men många tycker att han har läge att göra 20. Ja, men det har han ju. Han skapar ju enormt mycket målchanser. Från slottet framförallt. Det visar Linus siffror att det är en av ligans bästa egentligen på att skapa från innerslottet. Så att han skapar ju tillräckligt mycket för att kunna göra ännu fler mål. Kommer han göra det då? Ja, det kommer han. Mm, vad är det som gör att han kommer att göra det då? Nej, men jag tror att han också någonstans har insett vad han måste göra annorlunda och måste göra ännu bättre och oftare. För när han gör det, då är han ruggigt, ruggigt vass. Kim Rosdahl han var ju ganska stukad när han kom hit, kändes det som. Men lite ordning fick du väl ändå på honom där från mars och framåt, va? Ja, och lite som när jag och Kim pratade också, att han fick en annan trygghet också. Det var kanske lite för mycket hattande fram och tillbaka. Vi fick en trygghet. Han hamnade med Wahlberg och Carl Söderberg och gjorde det väldigt, väldigt bra. Och fick den tryggheten i den omgivningen och blev bara bättre och bättre egentligen. Och när jag tittar på Kim idag så tycker jag att det är nästan som att vi har fått ett nyförvärv till. Ser ut och vara mycket piggare på isen, mycket bättre skridskoåkning, mer involverad i spelet. Så att jag har höga förväntningar på Kim inför år. Som offensiv högerskytt så bör väl han ändå vara ett vapen i powerplay, va? Ja, men i grunden är det det. Och vi vet att han har ett bra skott, så att kunna nyttja det ännu mer. Vill du ha honom på vänstersidan eller vill du ha honom in mot slottet mer? Vi får se, vi testar runt lite. Vi har använt han lite i slottet nu. Vi får se lite var vi landar någonstans. Men att nyttja hans skott är en självklarhet.
William von Barnekow kommer tillbaka denna säsongen. Han skadade sig också precis som Marmelin ganska sent. Förra säsongen spelade inte kval eller någonting. Men var ju tillbaka här nu direkt i augusti. Vad tänker du om honom? Ja, men Barne, jag ser Barne som en underskattad spelare egentligen. Jag tycker han har mer spel i sig än vad han egentligen fått ut de sista åren. Nu är det kanske ganska normalt egentligen. Han varit ny i ligan. Tar lite tid att växa in i kostymen. Jag tycker att han har växt ännu mer i år trots att han hade sin skada där. Och jag hoppas att vi kan få ut ännu mer av honom. Just i spelet med puck, stark längs sargerna, hitta fina instick, hitta fint spel. Så det tror jag att vi kan få se ännu mer av honom i år. Han hade väl kanske lite produktion i sig som juniorspelare och visar väl ändå lite tendens att kunna göra lite mål. Ser du honom att kunna producera lite poäng för dig eller är det mer en fjärde kedjespel eller vad tänker du liksom? Ja, just nu har han nog inga större krav på att han ska producera en massa poäng. Det tror jag hade varit orättvist mot honom för då måste man ge han en sån roll också. Det kommer vi inte kunna göra i dagsläget att spela powerplay kontinuerligt från början. Men jag ser han mer som en spelare som kommer kunna bidra med ett bra försvarsspel, med en bra, täcker mycket skott, gör rätt i systemet. Och en sån kille du kan använda som en joker, vi pratar lite om konkurrens. Är han het så spelar han en lite mer och kunna bidra med det högre upp i hierarkin. Anton Wahlberg då, som det har gått väldigt fort för honom sista halvåret. Han gjorde ju debut förra försäsongen. Men och spelade inte riktigt på hösten där, blev lite stukad kanske. Och så, det gick fort för honom och sen så kom han in igen och så levererade han ändå väldigt, väldigt bra där inför kvalet, var med i kvalet och så vidare. Han börjar ju på en annan plattform känns det som nu. Ja men verkligen, både spelmässigt men även mentalt, du är inne på det, har hänt mycket. Det gäller också att vara medveten om det framförallt för mig som tränare att det rör sig mycket i huvudet, allt från NHL-kontrakt till att ja, det blir draftad NHL-kontrakt. Det blir en annan press utifrån på honom. Förra året var det ingen press alls egentligen. Mer kanske från honom själv. Nu kommer det finnas förväntningar från alla att han ska leverera på en viss nivå. Det får man ha lite överseende. Han är totalt bara född 05 och har faktiskt inte gjort jättemycket på den här nivån. Trots att han var riktigt, riktigt bra förra året. Så att, där får vi skynda långsamt. Anton har jag börjat i powerplay och jag tycker att han har sett piggare och piggare ut egentligen ju längre försäsongen har gått. Kan det bli att det kommer en dipp också med tanke på draft och sen så kan han iväg på camp och juniorlandslag och så rätt in i det här. Alltså det har blivit extremt mycket resor, hackigt, allt möjligt och han är ju ingen robot liksom. Nej, precis och det är det jag menar. De brukar ofta säga att andra året är det tuffa av förklarliga skäl såklart och i hans sits. Sen är JVM aktuellt såklart och så vidare. Så att det blir mycket som kommer röra sig runt honom. Så att det blir en utmaning för oss. Han slipper, om man får säga så, slipper i alla fall gå till skolan nu eftersom han har hoppat av den. Så han slipper tänka på den i alla fall. Ja, och det kanske är till en fördel i den situationen han befinner sig just nu. Så att bara kunna fokusera på hockeyn fullt ut. Så tror jag att det är en fördel för honom. Sen om det kommer en dipp eller inte, det är svårt att svara på. Det tror jag är, det är omöjligt att veta. Och det, dippar kommer ju förmodligen för alla spelare oavsett om man är 18 eller om man är 35. Så den ska man nog inte förutse utifrån ålder utan det är nog ganska vanligt att det kommer. Ja, det gäller väl att du som coach hanterar det på något bra sätt, har en bra dialog och så vidare kan tänka mig. Ja men precis och är lite förberedd för i sådana fall. Lukas Wärmblom också. Din tanke var att du skulle börja honom som center. Nu verkar det som att han ändå ska spela på kanten. Vad tänker du kring honom? Jag tycker att han är användbar i egentligen alla positioner. Och för han handlar det mycket om att få en bra roll. Han har en offensiv uppsida. Nu har han spelat mycket med Allen här på försäsongen. Det finns en kemi tycker jag. Och kunna få utlopp för sin offensiva kreativitet som vi såg egentligen i slutet på säsongen. Så det är där jag förväntar mig att vi ska få se Lukas i år med sina offensiva uppsidor. Jag antar att ni liksom spinner vidare på det självförtroende han ändå skapar sig och verkligen pushar på honom efter det så att säga. Ja men verkligen. Och han känns glad och han är
bra tränad. Tränat på väldigt bra i sommar, så att det finns en grym energi där. För känslan annars utifrån var ju att den här killen, han har nog gjort sitt här, och det var ju, kändes ju bara som en tidsfråga, så blev det inte så till slut. Och han, det visar ändå någonstans en stolthet och karaktär i honom att han lyfter sig på den nivån efter att ha varit så pass långt ner i kylan. Ja, men han var grym föråt. Han körde på och han... Det var aldrig några problem, utan vi pratade om det och han gjorde absolut det bästa av situationen och visade sig i slutändan vara ruggigt viktig för oss. Så vi tar nyförvärven också på forwardsidan. Om vi börjar med norrmannen Thomas Berg-Pålsen. Är det en ny Mats Rosseli vi ser i svensk hockey där, eller? Svårt att svara på. Henrik Hetta skulle jag nog kunna likställa han med, kanske. Farten, seriös, träningsvillig, laglojal. Tycker att de är väldigt lik Henrik Hetta, skulle jag säga. Ja, då vet ju alla Malmö-supportrar exakt vad man kan förvänta sig. Man har Jag tänkte det är lättare att jämföra med en kille som har varit här än någon som inte har varit här. Mm. Som person, vad säger du om honom då i laget? Kommer han in och köper den fjärde kedjerollen liksom? Ja, och där har vi återigen det där med samtal vi har haft, och vi var ganska tydliga med Thomas att den här rollen vi ser i från start. Så att det har varit ganska glasklart. Nu har vi er, får man säga, första center. Ja, jag säger första center. Janne Kåkanen, han kommer vara er centeretta, va? Ja, men han är hittagen för att producera och ha en stor roll i vårt lag. Så att, det är därför vi har tagit hit honom. Förutom att han är väldigt skicklig så jobbar han väldigt hårt också. Han jobbar hårt och bidrar med bra energi på isen. Det kan ju tilläggas också, en bra kille utanför isen som har fogat sig grymt i gruppen. Hade du några planer på att ge något nyförvärv, någon bokstav på tröjan, eller? Nej, egentligen inte. Inte i dagsläget, utan jag tycker vi har en bra kärntrupp som vi har, och jag vill spinna vidare på den kärntruppen. Vad har du för poängförväntningar på kockan ändå? Utan att du behöver säga exakt han ska göra de poängen, men någonstans, han ska ju kanske vinna er interna poängliga, då är det bra för er. Ja, det är det bra. Så är det ju. Sen poäng, ja, det är svårt att... Men ni måste ju ha spelare som gör poäng liksom, så är det ju bara. Ja, men så är det. Vi måste göra mål. Mm. Det är svårt att vinna om du inte gör mål, så enkelt är det. Och det släppa in lite och göra mycket, såklart. Men att han ska vara högt upp interna, definitivt. Han har ju, det känns ju som att han har rätt mycket vapen i lådan. Han har ett bra skott som han har visat. Han kunde smälla in en retur framför mål. Det känns som att det kan gå till på ganska många olika sätt. Ja, men precis. Han driver ju spelet offensivt på ett bra sätt. Och han har ett bra skott, det vet vi sedan tidigare. Lauri Pajuniemi, har du spelat med honom här inledningsvis? Det är väl någonstans tanken att du ska göra det också. Vad känner du kring Pajuniemi då? Ja, bra kemi tycker jag. Lauri jobbar ju grymt hårt på isen. Alltså skoningslöst. Tycker han går in hårt i närkamperna och offrar sig och spelar med stort hjärta. Och även på träningarna har bidragit med energi. Jag tycker det är viktigt också att ta med det egentligen. Att matcherna är viktiga, men träningarna för säsongen är också ruggigt viktiga för att foga alla, komma in i systemet och komma in i gruppen. Ruggigt viktigt. Hur svårt är det att få in nya spelare i system då? Jag vet inte. Det är klart att det är lite nytt för vissa, men jag tycker vi har kommit ganska långt ändå. Alan Quine också. Ny in i truppen. Det är väl den sista värvningen som genomfördes också. Tänker du kring Alan Quine? Skicklig. Stor erfarenhet från AHL. Har varit på gränsen till NHL i flera omgångar, framförallt i Calgary. Lite tid får vi nog ge han. Det är ändå en stor is. Han är inte van vid det egentligen i grunden. Han har spelat alla år på liten rink. Förutom Spengler Cup här om året han var i. Men annars, grymt skicklig kille. Så kommer vara en producerande spelare i tanken för oss. Så att det är också lite som Janne, producerar poäng. Om man drar en Malmö-referens, är han lite lik Andy Mealy, eller vad tänker du? Ja, både ja och nej kanske. Jag tror att den här är skickligare. Okej, det finns alltså så pass. Jag tror att han är lite skickligare.
Ska jag nog säga. Ja, för Andemil, det var ju skickligheten, var ju liksom hans signum någonstans. Då målade du ändå upp ganska höga förväntningar på Alan Quine. Nej, men han har mycket hockey i sig. Det är ingen snack om den saken. Center? Center i dagsläget, ja. Mm. Men där har du möjligheten att... Han spelar både vinge och center egentligen. Så vi kan använda på båda platserna. Ja, och då har du Lukas Wernblom som alternativ också. Ja. Ser du Barnekov också som ett alternativ som center? Ja, och Berg Paulsen har också spelat center. Han spelar center i Norge, så att vi har ju en del centeralternativ helt klart. Är Berg Paulsen bekväm att spela ytter då? Ja, passar han ganska bra just nu tycker jag. Och han känner det själv också. Det kan jag tänka mig att det är en sån sak som när du diskuterar med spelarna, att jag kommer nu spela det som vinge, så det inte kommer som en chock att, nej, när de definitivt kommer hit. Ja. Mm. Albert Sjöberg från Södertälje har ju också kommit in och fick debuten då mot Linköping. Vad målar du upp för bild av honom när du summerar säsongen? Vad har du sett av honom då? Ja, men, bra fart, bra energi, en ung kille som är hungrig, som vill lära sig. Hög potential. En målskytt som kan göra mål, definitivt. Så det är väl egentligen där vi landar i, tycker jag, när man summerar han. Vad har han för roll i det här laget då? Han är en kille som ska bidra med sin fart framförallt. Lite likt Kalle Persson kanske, Johan Olofsson. Den typen av farten som vi vill ha in, den får vi Albert. En påläggskalv som förmodligen bara kommer att bli bättre och bättre. Ja, ni skrev ju 2 år med honom, så att det blev väl lite inslussning för honom också. Ja, men det blir ju såklart. Det är det alltid när spelare kommer till en ny liga och en ny nivå, att det blir en inslussning oavsett egentligen. Så att det är bara mer naturligt. Och det konceptet köper han också, att det kan ju ta lite tid, kanske år 2 blir ditt bästa, eller? Ja, och kanske mer prata om utvecklingen att bli bättre hela tiden än att prata mer roller. Vad du kommer få eller inte få, utan mer prata om hur vi ska göra för att bli bättre konstant. Så att det är nog mer intressant. Vad kommer du jobba med under resterande försäsong nu då? Nej, men egentligen fortsätta med sättet vi vill spela. Vi har fortfarande saker som vi inte riktigt har berört. Som vi kommer gå in på och beröra. Sen vet vi också att det är ett jobb som egentligen pågår hela säsongen, att jobba med spelet. Det är ingenting bara för att man har 7 veckor eller 6 veckor på försäsongen att nu sitter allt. För det vet vi att det kommer inte göra. Men vi ska vara så väl förberedda som möjligt. Jag tror den 14:e, va? 14:e Rögle borta. Att vi känner en trygghet i sättet att spela och sen jobba därifrån hela tiden. Där har du inte lärt dig det skånska, att man säger inte Rögle utan man säger Rögle. Rögle. Ja. Rögle. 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 Ja, vad säger du om den premiären då? Ja, men vad roligt. Riktigt. Är det inte dumt att göra bort en sån match direkt, jo, i premiären? Det kan jag tycka att det är ganska dumt, men det är inte så mycket, det är som det är, och det ska bli sjukt kul. Ja, hur mycket följer du andra lag då? Alltså deras ingenting. Lagbygge? Väldigt lite. Ja. Du sitter inte uppe och följer Silly Season slaviskt liksom, ja, under sommaren? Jag ser inte vad, även om det är en del i det, så ser jag inte vad jag kan påverka i det. Utan, jag såg nu Skellefteå signa någon, det har varit omdiskuterat, och det är ju vad det är liksom. Jag kan inte göra så mycket åt vad andra lag gör eller inte gör liksom, så att det, ja. Ja, men när det gäller scouting av andra lag, det måste ni ju göra under säsongen. Ja men det är en annan sak, men när du ställer den frågan, då blir det mer för mig om jag sitter i maj och kollar vad Rögle har för rykten att komma eller inte komma, det intresserar faktiskt inte mig speciellt mycket. Hur ser scoutingen ut då när ni tittar på ett lag? Säg att ni ska möta Skellefteå på torsdagen och sen så ska ni möta Örebro på lördagen. Hur ser den veckan ut då? Vi börjar titta på Skellefteå såklart. Vad de gör i spelet i stora drag, och sen om det finns vissa saker. Där tar vi mycket hjälp av Linus också som kan identifiera saker rent på siffermässigt. Är det någonting de utmärker sig positivt och negativt? Är det någonting vi kan dra nytta av? Så egentligen scoutingen på Skellefteå börjar rätt tidigt. Titta på vissa saker och sen titta hur ska vi göra mot dem. Ibland kan man lägga in det i träningen också innan den matchen för att vara väl förberedda.
Och sen matchen, dagen efter så är utvärdering av den matchen och sen påbörjar man med nästa match. Okej, så då har ni egentligen mindre tid för lördagsscoutingen om du ser det så? Ja, men så är det ju. Och sen är det frågan är hur mycket kan du som spelare slash människa ta in informationsmässigt om andra, för det är fortfarande det vad du gör som kommer vara fälla avgörandet i den prestationen, för det är den enklaste delen och egentligen påverka vad du själv gör. Sen finns det alltid saker och ting du bör vara vaksam på när du möter vissa lag. Mm, och det är det man trycker på då, eller? Det trycker man på, ja. Ja. Är det då enskilda spelare eller? Enskilda spelare, definitivt. Teckningar kanske, powerplay, boxplay, definitivt. Om det är någonting utmärkande de gör i spelet. Om, låt säga, nu spelar inte han där längre, men Jocke Lindström, hur mycket trycker man på en sån? Alla vet ju vad han kan göra. Ja, och du vet ju var han står någonstans i powerplay. Ibland kan han stå off-wing, ibland står han på stark sida. Han har ett bra skott. Mm. Men om vi tar någon som är ny då är det kanske mer sådana spelare man pratar om. Ja, men lite så. Sen har du ju utmärkande spelare i varje lag egentligen som du bör hålla koll på. Som framförallt special teams är ju sjukt viktigt. Ett special teams förra säsongen, vad säger du om det? Ja, men generellt helt okej faktiskt. Jag tror boxplay var väl ganska högt i, va? Jag tror vi var, om vi inte var högre, ännu högre på powerplay. Mm. Ja, det kan ju stämma. Jag tror vi kan vara 6-7 i boxen och 4-5 i powerplay. Mm. Och det är väl helt okej, men lyfter man det ytterligare en nivå och målvaktsspelet ytterligare en nivå, då börjar man väl nästan prata placering i tabellen, va? Ja, absolut. Någonstans i slutet på dagen så handlar det om att släppa in så lite mål som möjligt. Det är ganska tråkigt, men det är där någonstans vi hamnar ändå. Mm. Jag tror att det är 2,5 mål per match, då är du topp. De bästa lagen ligger väl på strax över 2, men 5-6 där ligger på 2,5-2,4. Ja. Går du in med målbild till dina målvakter och ditt försvar att ni ska hålla det här, eller? Jag tror att det är så svårt att ha det som... Det är lätt att prata tabellplacering, poäng... Det är ganska lätt att prata, men frågan är hur du tar det dit. Och det är nog det som är mer intressant att prata om. Vägen till de här siffrorna. Mm. Jag tror att du ska få ägna dig åt det jobbet lite mer nu istället för att sitta här och spilla tid på mig. Nej, men jag kan tycka det är ganska trevligt att sitta här med dig. Jag skulle vilja höra lite mer dina reflektioner, men jag får väl köpa någon tidning kanske. Det står väl mer där. Det tycker jag. Då kan vi göra reklam för vårt magasin inför säsongen. Okay. Har du tur så kanske du får rätt i din även när det levereras. Så tack för att du satte dig här med mig en timme. Ja, nej, men det är alltid lika trevligt. Så att, jag hoppas att Malmö-publiken hittar till arenan i vinter. Vi behöver er. Då ska ni ju se till att inte förlora 11 raka hemmamatcher också. Nej, men... Vi behöver stödet. Mm. Och såklart, prestationen på isen påverkar såklart publikstödet. Men vi behöver dem och vi hoppas att vi ses i arenan och vi kan fylla den. För det var magiskt i slutet när vi under de två matcherna hade fullt med folk. Och det gav en jäkla energi till killarna och en positiv vind till klubben. Så att, vi hoppas vi kan locka till mycket folk till matcherna.